Ja, jag sitter här i ett jävla ghetto och dricker alkohol. Jag har gosat med en liten bubbe ikväll. Och den lilla bubben är jävligt sur. Alltså, jag har suttit här förlorat lite här. Sen, och ska jag ta på mig mina... Ja. Här är mina brillor. Och ich habe eine good time. Tack så mycket. Hur vill du kommentera kvällen? Det är bra. Är det jättebra? Det är jättebra. Har du det trevligt? Ja, det är det. Du kan inte ställa spottkommentarsfrågor, Johan. Du kan inte säga hur känns det liksom. Det är typiska spottkommentarsfrågor liksom såhär. Vet, när jag springer ett 100 meters lopp och vinner så kommer kommentatorn och såhär. Hur känns det? Ja, det är jävligt bra, du vet. Jag har vunnit nu och jag har sprungit. Ja, det är så jävla tråkigt alltså. Så. Vad ska du ställa för frågor då? Använd din fantasi. Är månen röd? Va? Är månen röd? Vilken röd? Månen. Månen? Ja. Den är fan vit. Håller du med om detta? Nej, jag har inte sagt det. Men varför är det, vad skulle den då vara? Vad är det? Månen, vad är månen för färg? Vilken färg har månen? Tänker du eller är du borta? Emil, jag kommer drinka, vi får öl.